Vad gör du för någonting? Alltså, du kan inte springa någonstans där. Gå åt sidan! Vad är det för fel på dig? Kom igen! Alltså, du kommer inte komma någonstans om du bara springer in i en stolpe resten av ditt liv, det vet du va? Alltså, ska jag kan hjälpa dig, okej? Okay? Wow. Sådär. Två. Tre. Sådär, det här är bara utifall att någonting, om jag skulle ramla ner så måste jag kunna spränga den här, det är ju viktigt. Sådär, alltså jag vet inte om det här är överdrivet mycket sticky bombs, men det här kommer bli bra. Det är lugnt, flyg vidare du, det här är inga problem. Det är inte så att jag kommer döda dig eller någonting, absolut inte. Eller ja, det kommer jag nog göra faktiskt, men ändå. Yay! Jag är ledsen för det här, jag var tvungen. Men det ser ut som att det är såhär, vad gott nytt år! Det är lite fyrverkeriaktigt. Okej, vad dog jag av? Jag tror jag glömde bort att det var ganska nära till marken också, men vill du ha hammarfight, Jonathan, om du vågar? Ja, gärna. Vänta, så behöver jag ta fram handen. Där har du det. Det gick ju bra. Vi börjar, ja, jag sa vi börjar om tre och du bara slog. Du fuskade. Åh, jävlar vad nej! Du är typ, Superman! Och du har inga sticky bombs. Ah, sa jag det? Du bara fan! Nej! Hey. Nej! Så klantigt. Vad håller du på med? Jag kastade en dålig stickbomb. Ja, så här är bondgården. Vad fan gör kon på vägen? Ta det lugnt! Ko här! Vad fan? Den överlevde! Den överlevde! Det är lugnt, ko. Jag hjälper dig över. Kom igen, du kan inte gå där. Nej, du kan inte springa där heller. Kom igen, åt sidan, åt sidan. Men lyssna nu, ko. Kom igen, så. Sådär, du är fri, det är lugnt. Förresten, jag tror en ko har rymt. Ja. Kan jag hoppa här förresten, det måste jag fan. Jävlar! Han flyger nästan över gatlampan också. Fort, fort, fort. Yes! Vi kommer komma undan. Yeah! Fan, det gick ju bra ändå. Sno en jet som att det är svårt. Men nej. Vad fan är det här nu då? Okej, det ryker. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Vi gör det här i first person. Ooh. Yeah! Vi kom fan undan ändå, det kan jag inte tro. Varje gång jag ska sno en jet så brukar jag alltid säga sprängas på typ en sekund. Men just nu så lever vi i alla fall. Så det är bra! Vad fan händer med planet? Vad hände med planet? Det gick hur bra som helst. Och sen... Nej, den ska åka ner. Den ska åka... Fan. Det är bara för att jag sa någonting. Det är bara för att jag sa någonting. Jag lovar. Det är så varje gång. Så fort man säger någonting. Man ska aldrig säga någonting. Kom igen, Raskovski. Skynda på. Men han är ju seg som fan för att vara rysk. Kom igen, skynda på. Lyft, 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 lyft! Kom igen, skit. Ja, han rysk också kommer ramla av oss. Nej! Nej, inte lyfta, inte lyfta för tidigt, inte lyfta för tidigt! Vadå? Jag sa, du får inte lyfta för tidigt! Men du har ju polis, du drar med polisbilen också! Ja, men jag får inte backa! Nej, det gör jag! Men! Nej! Okej, vänd, vänd, Jotan! Vänd den! Full fart framåt, alltså, Jotan, du kan inte lyfta för tidigt, du ska väja och sen lyfta senare. Väja! Nej, nej, men väja! Full fart, full fart, full fart, full fart, full fart! Du är ju sämst, Jotan. Om det kommer en polisbil, Jotan, om du kör plan och det kommer en polisbil, väja polisbilen, kör inte in i den. Nej, det ska inte alls gå. Kom igen, lite mer så. Perfekt. Yes. Rulla inte ner på mig nu, helikopter. Rulla inte. Vad fan, nu ligger jag under den också. Nej, nej, dra inte med mig nu. Okej, hej då, helikopter. Det är lugnt. Jag kan inte se han skjuter på mig ändå. Vad fan han här? Han är under marken! Han är för fan under marken! Men det är ju lag. Vänta, vänta nu. Vänta nu, vänta, akta. Nej, han kommer döda mig. Vad fan? Han kommer döda mig fast han är under marken. Vad fan? Jag skjuter på honom, det händer inget. Vad fan, han kommer ju döda oss.
Vad fan, det går inte att ta honom. Kasta typ stick i bombs eller något. Men jag skjuter på honom. Hur långt under marken är han? Men han kommer upp och ner hela tiden. På marken säger jag, men jag kan inte skjuta honom. Åh, oh, vad fan! Okej, men nu är vi alla vänner igen tycker jag. Är vi det? Ja. Tycker vi alla är vänner igen. Tycker... Bara för att smyga... Nej! Yay! Vad tog vi ändå? Din fan! Jag hade mina... Så din röv är större än en bil, allvarligt. De ska hugga i röven, kom igen. Eller, det var inte meningen att hugga i halsen egentligen, men... Skitsamma! Styr den lite mer. Aha! Det här är någonting man inte ser varje dag dock. Absolut inte. Oh. Sådär. Det blir lite klurigt när jag ska ut på vägen kanske, men... Kom igen. Kom igen. Finns ingenting att se här, folk. Det är bara jag som flyttar en stor boll. Inga problem. Det är min basketboll. Nej, jag vet att den är lite stor, men... Jag behöver en annan sorts bil. Den här är lite väl fläskig. Okej. Okay, jag behöver en bättre bil att flytta bollen med. Jag antar att du är en kandidat. Kom igen. Ska jag... Nej, nej. Ja, ja. Det kommer någonting att gå bra. Nu kommer bara köra full fart här ner. Gör något cool backflip eller någonting. Ja! Yes! Stanna, jag vill snacka med er höns. Kom igen. Någon som vill ha grillad kyckling? Kom igen, grillad kyckling! Ni kan inte heller fly, jag vill ha chicken nuggets, kom igen. Shit, måste efter dem. Ge mig kycklingen! Jag vill äta upp er, okej? Okay? Det är så här livet funkar. Det är det naturliga ekosystemet, kom igen. Tack så igen. Det är väl den där jävla, vad heter du? Nej! Nej! De fick mig! De sköt mig i arslet så jag dog. Nej! Gjorde att hans gula vespa var dåligt. Jag kan ta min stickerbomb. Det är hela. Gjorde att han ville bara åka med som en lilla vespa. Jag är ledsen Nils, men... Du måste dö. Jag tänkte att vi skulle hoppa ur, bara du. Det blev ingen James Bond idag. Det blev bara död Bond. Öppna upp tack, kom igen. Alltså jag har en tank, jag kan spränga ditt lilla bås, okej? Okay? Jag petar han typ i ögat. Vad i... Vad fan har vi fastnat nu? Det här är inte, kom igen, lossna! Det här är inte... Så, tack och lov. Vad fan var det där? Jag tror jag dödade han i båset med, allvarligt. Cykelträning här. Man börjar på de lättaste ställena, jag menar berg är ju väldigt enkelt att cykla på. I vanliga fall. Det borde inte vara några problem alls. Wee! Ja, det borde inte vara några problem alls, och sen kör rakt i det här. Nej, det är lugnt. Åh, Trevor! Nej, min cykel! Cykel, ja, tur. Tur, nej! Stanna cykel! Rulla inte! Kom tillbaka hit! Jag behöver dig! Jag måste cykelträna ju! Vad fan, sluta rulla! Jag tänker springa efter den här i all evighet. Jag ska ha min cykel, jag tänker inte bli av med den. Aldrig i livet. Cykel! Seriöst, vad fan tog det vägen? Du kan inte rulla hela vägen ner. Den rullade hela vägen ner, den jäveln. Den... Men Trevor, kom igen, det blir inte en... Vad i helvete dog jag av där? Vänta, dog jag av burken? Av en plåtburk som någon har slängt där? Hallå polis, kan jag lyfta upp bilar med den här, tror jag? Oh shit! Jag kan välta dem i alla fall. Wee! Vad ska ni göra nu då, bitches? Ta det bara lugnt, inga problem. Jag har körkort för den här, jag vet vad jag gör. Jag vet exakt vad... Vad fan? Jag vet exakt vad jag gör, det är inga problem. Jag gillar att de bara är kvar, de bara, åh, det är lugnt där nu. Kom igen, eran polares bil rasade totalt ihop. Alltså, ni kan ju fly, antingen eller. Vad fan så... Oh shit vad han skjuter på mig. Kom igen, ta det lugnt. Ni kan få åka med, eller inte. Shit.
Allt det där för bara en grävskop, allvarligt. Vi måste lyckas. Försiktigt nu, Nils. Ja! Yes! Okej, jag ska gå ut. Jag ska gå ut. Det är lugnt. Ramla inte ner där nu, gubbe. Kom igen. Nej! Nils! Nej. Ja, nu. Ja, det dog. Bara för att jag sa ramla inte ner. Jag trodde verkligen att jag kunde ställa mig. Nej, här borta. Jag vill nästan bara skjuta så att de kommer hit. Men det behövs inte, för de kommer såklart hit. Jag tror ni tappar bort mig. De ser mig inte! Och nu! Okej. Okay. Okej, okay, så jag tror ni måste skaffa glasögon, polis. Jag är ledsen, men det är sant. Glasögon är en viktig grej för er. Oh shit. Nu ska vi inte fucka upp det här med planet. Vingligt nu. Det är lugnt. Kom igen, lyft nu, Trevor. Lyft! Yeah! Aha, vi kommer komma undan! Så ägda polisgrisa. Okej, okay, vi behöver lite mer höjd, lite mer höjd. Jag ska nog försöka köra upp och ner. Kan man göra det med det här planet? Yes, det kan man. Och det kan man inte göra! Okej! Okay. Det brukar vara enklare med det andra planet. Det här gick inte alls bra. Vad fan är det för spår? Vad har hänt här? Det är min bil. Nyhetsbilen har krock. Det är min bil. Det är spanat snett. Jag ska gå fram och sparka på den. Det är min. Jag kan fixa. Det är inga problem. Fan vad random. Vi bara går ut och ligger den där. Hur är elakt? Den ligger ännu värre nu. Ja. Varsågod. Vi kan testa om man har explosioner också. Ja, det. Du behövde ju inte spränga mig. Nu förlorade alla pengar jag hade ju bort. Nu rännan. Kom igen! Nej. Nej. Snälla. Ut ur rännan. Nej. Men fan också. Har jag inga stick? Ah, jag har den här. Jag har den här. Okej, sluta rulla nu, boll. Sluta rulla. Sluta. Stanna! Sådär. Men nu är polisen här också. Kom igen. Så. Där, nu har den fastnat här. Fan. Nej. Ah. Inga vittnen. What the fuck gjorde du för någon jävla karategrej? Han är typ hitman. Den där skägget lurar inte någon längre. Nu är superhitman. Din galning. Och what the fuck kom du ifrån? Aj. Jag skulle följa efter någon. Där, jag skulle följa efter uteliggaren och... What the fuck var det där? Jag kollar bort från skärmen i en sekund. Såg ni den polisen? Vilken jävla... Ja. Jag tror inte du så... What the fuck? Ni är ju helt galna. What the fuck? Också, landningen måste bli bra. Men fan! Franklin! Justera! Det är lugnt, det är fortfarande lugnt. Vi kan få den. Vi kan få den. Kom igen, ta av dig den där. Yes. Okej, hoppa in, hoppa in, hoppa in. Skynda på. Det är alltid så segt. Alltså, det kommer militärer och grejer nu. När kommer de? Jävla sy... Åh, de kommer sykvallen. Och varför har de en sån där för? Kom igen. Okej, vi kan... Svänga av. Vi kan svänga av. Försiktigt, försiktigt. Yes, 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 yes. Nu drar vi, nu drar vi. Okej. Måste ge dem skitdålig skottvinkel också. Nej, men fan! De träffar mig alltid! Det är fortfarande lugnt. Det är fortfarande... Oh shit, planen ramlar isär. Hallå polisen, trevligt att ses. Det är fortfarande lugnt. Det är fortfarande lugnt! Det är inte lugnt! Ja. Varför har de trädgårdstomta på sommaren? Kom igen, allvarligt. Är det verkligen... Ska ni inte ta in dem här? Allvarligt, den här fiskar också. Han håller en lykta. Vad visar den här arslet? Allvarligt. Vad fan? Ja, oh, det är trevligt. Alltså, har ni tänkt på att eran tomtevän är gay? Hallå, mister. Oui. Kom igen, ska du slåss mot mig? Jag har kniv, allvarligt. Och du har en rolig hatt och skägg, allvarligt. Kniv, alltså det här är ingen liten kniv heller. Vad springer du för? Kom hit. Kom hit, jag vill bara hugga dig. Snygg ryggsäck förresten. Men du ska dö. Ja! Yay! Men vadå polis? Det här är bara lite kvällsnöje. Får man inte hugga ihjäl en eller två personer då och då? Ja, jag springer vidare. Låt mig vara. Jag vill bara hugga ner lite folk. Inga problem. Jag vill hugga ner er till exempel.
Kom igen, vart ska ni springa? Det finns ingenstans att ta vägen. Det finns ingenstans att fly. Hallå tjejen. Wow. Oj, ja. Jag antar att det är slut på mitt knivmördande. Okej, okay, så mitt mål är att jag ska försöka åka med väderkvarnen och sen hoppa fallskärm, för det kommer bli ascoolt. Förhoppningsvis kommer jag inte bli slaktad av den. Vi får se hur det går det här. Okej, okay, försiktigt, tålamod nu, tålamod. Okej, okay, let's go, let's go. Yes! Fallskärm, fallskärm. Kom igen Michael, kom igen. Yes! Det gick fan. Yeah!